Hej allesammans, jag heter Staffan Agnell och jag får tacka så mycket för att jag får vara här i Helsingborg idag. Jag har jobbat med skolfederation sedan 2012 och det är nu väldigt roligt att se att det här börjar rulla igång ordentligt. Och jag tror att det vi kommer få höra från Helsingborg här under dagen är väldigt goda erfarenheter. Så att jag ser verkligen fram emot dagen. Om man, jag kommer som sagt från .se och då kanske man undrar sig, vad gör .se med det här? .se håller inte vi på med domäner, och det stämmer. .se driver då den här toppdomänen .se, men vi är också en stiftelse. Och den stiftelsens urkund säger att vi ska utveckla internet. Så att det vi har tjänat in på domännamn, det tar vi och återinvesterar i internetutveckling. Och tittar vi på vad vi gör så är det väldigt mycket olika saker. Det är många högt och lågt. I skolans värld så kanske webbstjärnan är den mest kända av de aktiviteter vi har bedrivit. Webbstjärnan började 2008 och är nu har hunnit bli en stor satsning då. Men en av de satsningarna vi bedriver nu och som har vuxit mer på slutet, det handlar om federationer, identitets- och inloggningsfederationer, helt enkelt enkel inloggning. Och där har vi då skolfederation som jag sa började 2012. Skolfederation har fått en syster som heter Sambi. Och det är motsvarande fast inom sektorn vård och omsorg. Sambi har inte kommit riktigt lika långt som skolfederation, men är på gång. Tredje federation är något som heter Eduroam och det har att göra med wifi. Att man kan utnyttja varandras wifi-nät över hela världen egentligen då. Så att det här har blivit en stor verksamhet för oss och vi är jätteglada att det nu börjar ta sig riktigt ordentligt. Ibland när jag pratar om skolfederation så händer det att folk kan vara lite irriterade och fråga, men vad är skolfederation för något egentligen? Och då säger jag att ja, det beror på. Om man är tekniker så pratar vi om en teknisk infrastruktur. Men det viktiga och det jag upplever som det har varit det väsentliga här, det är samverkan. Att komma fram till hur vill vi ha det, hur ska det här fungera? Hitta en gemensam lösning. Det har inte varit toppstyrt att någon säger att nu gör vi en central lösning alla ska logga in i. Utan här måste vi samverka alla skolhuvudmän i Sverige då. Så mycket samverkan och lite teknik. Vi är ju en teknisk organisation då naturligtvis. Så att mycket av vårt arbete det har varit att sätta den här standarden. Och många brukar säga så här att man loggar in med skolfederation. Och det finns de som tror att man loggar in hos oss på vårt kontor på Ringvägen. Men så är det inte, utan inloggning sker lokalt. Så eleverna i Helsingborg de loggar in i Helsingborgs inloggningslösning. Och det som standarden säger det är att när man väl har loggat in och vill nå en e-tjänst så ska det skickas ett intyg, ett elektroniskt intyg, och det är formatet på det intyget som är standardiserat. Och det här öppnar ju då upp för att var och en kan ha sina lösningar. Man kan alltså ha en konkurrens, man kan ha ett utbud av olika produkter som konkurrerar och många leverantörer, och det är det som är tron här, att bygga inte en central lösning utan låt var och en få utveckla sina lösningar. Så att just det är själva standarden, formatet på det här intyget som då möjliggör en lokal administration av användarna. Och när vi började här, det var mycket drivet av e-tjänsteleverantörerna då som sa att vi kan inte hålla på att administrera elevkonton jämt och ständigt. Man skickar Excel-filer fram och tillbaka, utan vi måste hitta en effektivare lösning. Och hela idén här nu det är att inte bara inloggning sker lokalt utan användaruppgifterna lagras lokalt. Man skickar med det man behöver i de här intygen. Det är helt enkelt den tekniska sammanfattningen av den tekniska standarden. Och tittar ni på den där figuren så såg det ut som att federationsoperatören, det vill säga .se, är inte inblandad i huvud taget. Nej, i normal drift så är inte vi inblandade, utan vår uppgift är det att hålla ett register över alla som är medlemmar i den här federationen. Det behöver man då för att kunna lita på varandras identiteter, att man har det här metadataregistret, det här medlemsregistret. Och när vi började vårt uppdrag då sa många av skolhuvudmännen att er roll är här, det är att vara smal och grund. Det vill säga, gör inte för mycket. Ni ska inte synas för mycket. Ni har en viktig uppgift, men den får inte bli för stor, den uppgiften. Utan de som ska vara i centrum, det är skolhuvudmännen. Och skolhuvudmännens lösning som vi får komma att höra mer om idag, hur man har löst i Helsingborg. Det vi vill uppnå med det hela, det kan ju vara olika för- och nackdelar vi ser, men
det som hela tiden jag i alla fall ser som min topp fyra, om jag får välja ut fyra saker som man vill uppnå, det är den här single sign-on eller enkel inloggning. Det är inte därmed sagt att vi är där idag, men det är en mål, det är målsättning att man ska kunna med en inloggning kunna nå flera olika tjänster. En annan väldigt drivande kraft är här, det är personlig integritet. Det ska inte vara som så att man ska behöva använda personnummer så fort man ska hämta någonting någonstans. Utan det ska räcka med att man vet vilken skolenhet kommer man ifrån och därmed få tillgång till olika information. Så att inte i onödan hålla på och skicka sånt som inte behövs. Sen är det också viktigt att se att det inte bara användarsidan som drar nytta av det här, utan det är också leverantörerna, tjänsteleverantörerna. Att de måste få en enkel administration. Det här jag var inne på, att man ska inte behöva skicka klassuppsättningar och annat, utan att klassuppsättningar och elevuppgifter de finns lokalt och man skickar i de här intygen vad som behövs. Så förenkla administrationen, också väldigt viktigt för att utbudet av tjänster ska kunna växa och blomma då. Och en fjärde punkt som är stora vitsen med det här, det är då att det ska vara lätt att kunna koppla in en ny leverantör när man har en ny leverantör. Om man ser det från skolans perspektiv och ser man det från tjänsteleverantörens perspektiv, så är det omvända, att det ska vara lätt att snabbt komma igång på en ny skola. Så att det är väl huvudargumenten för den här lösningen som ligger till grunden för det som nu Helsingborg använder för att bygga vidare på. Och när vi började Skolfederation så sa vi då 2012 att det här är målsättningen för Skolfederation. Skolfederation är en ren service till utbildningssektorn och det är för att underlätta svensk utbildningssektors användning av digitala tjänster och läromedel. Det är därför vi finns. Så med den lilla inledningen så skulle jag vilja kalla upp Robert Sundin som är ansvarig för Skolfederation numera på .se och berätta lite mer om vad är status och hur går det för Skolfederation. Tack Staffan. Ja, Staffan har ju dragit bakgrunden här nu ganska mycket kring vad är federationen och hur kom den till lite grann. Så att jag tänkte fokusera på var står vi idag och vad finns runt hörnet. Tittar vi på medlemsutvecklingen fram till idag så ser vi att det har varit en ganska linjär utveckling. Det kom en liten peak där någonstans precis i början av 2013. Då var det en liten knöl, det gick ganska fort där. Det var väldigt många tjänsteleverantörer som anslutade. Och sen så har det varit en ganska stadig kurva fram till början på 2015. Och nu har vi haft en liten sån här peak till och vi ligger idag på 87 medlemmar totalt. Jag har anledning att tro att det ganska snart kommer en till liten sån här knöl som gör att det pekar uppåt lite fortare. Och faktiskt kanske två eller tre stycken till såna här lite knölar under året. Så att just nu händer det ganska, det händer mycket i Skolfederationen och det utvecklas bra. Fördelningen då är, vi har 34 stycken tjänsteleverantörer och 53 skolhuvudmän och merparten av de här skolhuvudmännen är kommuner, kommunala skolhuvudmän. Bryter man ner det här lite mer detaljerat så ser man att av kommunerna eller av skolhuvudmännen så ligger merparten av de anslutna någonstans med, i segmentet mellan stora till stora skolhuvudmän. Det är kanske inte så konstigt eftersom den minsta definitionen här är färre än 500 elever. Men tittar vi däremot på tjänsteleverantörer så ser vi att det är tjänsteleverantörer som verkligen har kommit igång och har en affär med någon form av omsättning, medan de icke-kommersiella och de mindre tjänsteleverantörerna, eller de som kanske precis är i uppstart, där har vi ganska få anslutna idag. Och det är någonting vi tittar på lite grann, hur man kan öka spridningen här mellan de här segmenten. Tittar vi vidare på täckningen på just kommuner här, för nu har vi pratat om skolor i skolhuvudmän överlag och vi såg att det var främst kommuner som var anslutna. Och det här diagrammet är lite tråkigt att titta på, sådär, men det ska försöka representera kommuner i storleksordningen. Högst upp blir Stockholm och sen kommer Göteborg och sen ligger Helsingborg ligger ganska högt där uppe också i det översta diagrammet. Så med de här kommunerna, så om man tittar bara på befolkningsandel så når vi idag 42% lite drygt. Men vi ser att på det undre diagrammet där att det är en hel del, alltså den här delen, så ser vi att det är ganska, det finns några stycken stora kommuner kvar att plocka och den här svansen med små kommuner sen, den fortsätter ju ner under sengolvet här.
Och det ser man tydligt om man slår upp det på en karta. För den där är ganska tom. Det finns stora gråa fläckar på den här kartan. Det här behöver vi utveckla. Därför att skolfederation får inte bli en federation för några få eller för de stora kommunerna, utan skolfederation behöver en fast förankring överallt. Så vi behöver sprida det här. Vi vet att det händer lite saker här norröver nu också i några regioner. Men vi ser det regionsvis, så är det stora kala fläckar. Och vi tror att vi kan göra en hel del här. Vi försöker synas mer, vi försöker agera på de här ställena. Men vi tror att många av er som sitter här också kan jobba via era nätverk. Man jobbar tillsammans med grannkommuner och jobbar i samverkan. För samverkan är väldigt centralt i federationen. Så en gulare karta, och den kan vi alla hjälpa till med. Och det är lite grann om statusen. Så här ser det ut nu. Och sen är ju någonting man kanske är intresserad av. Vad är på gång? Är vi klara här? Har vi etablerat det vi behöver göra? Eller finns det mer att göra? Och jag tror att det finns ganska mycket mer att göra. Men Staffan visade en bild här inledningsvis. Som pratade lite grann om vad är federationen? Ni såg den här stora rektangeln som pratade om samverkan. Och så längst in i kärnan fanns den här lilla gemensamma infrastrukturen. Och det finns saker att göra. Det finns saker man kan utveckla i den gemensamma infrastrukturen. Och det kan vara små och enkla detaljer som ändå får stor verkan på hur vi nyttjar de här sakerna. Men det finns också mängder med saker vi kan göra inom standardiseringsrektangeln där vi kommer överens om gemensamma standarder. Eller inom den ännu större triangeln, samverkan. Så innan jag tittar vidare på det här med nytt och på gång, så vi sa att vi skulle dyka in i lite tekniska saker idag också. Och jag tänkte ställa frågan bara. Upp med handen alla som känner att det här med attribut, det tycker jag är solklart. Ja, det var några som tyckte det var solklart, men det var några händer nere. Det är jätteenkelt, säger jag då. Det kommer en ny attributprofil från SIS, den tycker jag är värd att berätta om, men om man undrar vad är attribut för något, så är det precis så där enkelt. När vi loggar in, Staffan visade en liten bild hur vi kunde skicka med en biljett så här, någon slags meddelande till tjänsteleverantören. Och i det meddelandet så plockar vi med oss attribut om användaren. De här attributen beskriver användaren på något sätt. Och vi tänker förstås att vi skickar med minsta möjliga, för vi vill inte skicka med personnummer och liknande grejer. Men det finns möjlighet att skicka med en mängd information här. Skolhuvudmannen ser till att hålla tätt på de attributen, inte skicka för mycket. Tjänsteleverantörerna kan springa och tjata om att de vill ha mer information. Några exempel bara på attribut man kan skicka. Det här är, om single sign-on är en av de riktigt stora fördelarna med federationen, så är attribut en av de andra riktigt stora fördelarna. För att genom att enas om vilka attribut vi har och hur formatet på de här attributen ska se ut, så har vi ett sätt att kommunicera mellan alla skolhuvudmän och alla tjänsteleverantörer, istället för att vi ska sitta och göra bilaterala överenskommelser varje gång mellan varje skolhuvudman och varje tjänsteleverantör. Så att det här finns enorm effektiviseringspotential i. Och vi på .se, själva arbetet med attributen bedrivs inom SIS då, som jobbar fram bland annat den här standarden och många, många andra standarder. Och vi deltar i det här arbetet, vi försöker fånga upp önskemål och funderingar från de medlemmar vi har, lyssna på problem och utmaningar man har när man ska göra olika integrationer. Så får vi in det i den här SIS-gruppen och så utvecklas den här attributsbilagan kontinuerligt. Så det som har hänt nu är att vi har fått en ny attributprofil från SIS, den är publicerad på vår webbplats. Det kommer att göras lite mer förändringar när jag ska in i avtalsstrukturer och så vidare, men avtalsbilagan finns där. Den som vill veta mer i detalj går in på vår webbplats och tittar på det här. Men några saker är värda att nämna. Det står här att det finns en indelning i bas, standard och utökade. Och det här gjorde man i den första bilagan, eller den första attributsprofilen som fanns. Och de här bas, standard och utökade funkar på det sättet att man ville betona att några attribut här var nog ganska säkra att skicka med. Det kan du alltid skicka med. Det är inga konstigheter. Du lämnar inte ut någonting om individen. Skickar du med de här standardattributen, då måste du tänka dig lite för att nu börjar du lämna ut uppgifter om individen. Och sen har vi de utökade attributen som kanske innehåller personnummer och liknande saker. Det vill säga, här ska man verkligen ha koll på vad man håller på med, man
lämnar ut det här om en elev eller en pedagog. Problemet är att man tolkar det här som att vi måste ha dem där. Vi bör ha dem där och de där är lite option på. Och så funkar det inte alls. Utan den här attributbilagan är en ordlista som innehåller ett antal attribut som säger att om du tänker skicka den här typen av information, välj från den här listan och skicka det med det här formatet. Det finns ingen bas, standard eller utökade på det sättet. Så att i den nya attributbilagan så beskrivs det här i en inledande text istället. Sen har några attribut tagits bort därför att de upplevs som lite redundanta. Några har tillkommit och jag tror några saker som många kommer uppskatta är att man nu har möjlighet att ange förvaltning till exempel i de här attributen, vilket hänger ihop med hur man handlar upp läromedel många gånger. Och bättre möjlighet att beskriva roll i förhållande till organisation och sånt där. Det är behov som vi också har fångat upp och som nu finns införda här. Plus några ändringar till. Kika in på webbsidan om ni är intresserade. Sen, det här. Det tycker jag är helt fantastiskt. Nu finns det ju massor med fri wifi här nere i Helsingborg. Men alla är inte så lyckligt lottade. Hur många här inne har någon gång haft eller har ett Eduroam-konto? Ja, några stycken. Vad är Eduroam för de som inte vet? Det är helt enkelt delad wifi för utbildningssektorn. Det går till på det sättet att om jag tar min skola och ansluter mig till Eduroam, då säger jag så här att hej, jag delar ut mitt wifi. Så att alla som är anslutna till federationen Eduroam, de så kommer att besöka mig. De kommer automatiskt bara ansluta. De har någon gång skrivit in ett lösenord i sin telefon eller vad det nu är. Och när den känner att oj, här fanns det Eduroam, då ansluter den. Precis som man kommer hem till sitt eget hemmanätverk. Och på köpet då så får man ju tillgång till alla andras wifi. Så att alla mina elever, mina användare får tillgång till de wifi jag besöker. Jag har haft en pilot igång sedan 2014. Det finns fler på gång att ansluta. Några har faktiskt smygit igång lite. Och vi är på redo nu att rulla ut där i stor skala. Man kan fundera lite grann på vad ska jag just med det här till? Mina användare, vad har de för nytta av att åka till en skola någon annanstans i landet och kunna använda deras wifi? I universitetsvärlden där det här är väldigt stort så har det kanske varit ganska självklart. Men när vi pratar med kommuner som gör det här eller tittar på en strategi för det här för grundskolan så hör jag ord som att man har identifierat det här som lösningen på välfärdsbredband för skolsektorn. Jag hör att man titta på det som en bra strategi för bring your own device. Jag tror det var Lennart som drog den. Yes. Man ser det som en möjlighet att erbjuda Eduroam-uppkoppling för universitetsstudenter, kanske särskilt på universitetsorter. Och det är också det här att man rullar ut de här accesspunkterna så gör man inte bara i skolan. Universitetsvärlden har ju varit lite kopplad till wifi på universitetet. Så har man också köpt upp ett antal centrala accesspunkter så att jag kunde köra Eduroam på Bromma flygplats i morse. Jag kollade aldrig om det fanns på Ängelholms flygplats. Många tågstationer har Eduroam. Det finns på lite fik. Det finns på Bishops Arms också. Man kanske inte får göra reklam för sådana ställen. Men det kanske inte passar så bra för grundskoleeleven. Men det finns på lite sådana centrala platser, men när man pratar med kommuner som tänker så tänker de också att de rullar ut det på alla sina kommunala accesspunkter. Och det är någonting helt annat än att bara rulla ut det på skolorna. Och plötsligt så ger man eleverna tillgång till internet där man använder internet. För det är inte bara i skolan och alla gör det inte hemifrån. Jag tänkte vi ska titta lite grann på hur det ser ut då, Eduroam. Och vi börjar såklart i världens centrum, Södermalm i Stockholm, där kontoret .ss huvudkontor ligger. Och där ser man att där finns det en accesspunkt minsann. Så står man och väntar på bussen här på gatan så kan man Eduroama lite. Och vi kan gå bort runt hörnet här och ligga något fik här i närheten. Jag vet inte exakt var den accesspunkten sitter någonstans. Men ja, på kartan kan jag konstatera att där kan jag Eduroama också. Och det var väl lite kul. Zoomar vi ut lite så får man lite större bild där man har klumpat ihop de här och skriver en liten siffra på hur många som finns i ett område. Om man tänker sig att Stockholms stad ansluter till det här så kommer ju den där bilden se väldigt mycket roligare ut för Stockholms stads elever. Zoomar vi ut ytterligare så kan vi se att ja, det var i alla fall här nere i regionen så finns det en hel del accesspunkter. Och det är klart att jag kan åka på semester till Florida och
möjligtvis jaga rätt på en universitet och sätta mig utanför där på parkeringsplatsen och surfa lite edgerom. Nu kanske inte är det användarfallet vi är ute efter, men den här bilden tycker jag är intressant på det sättet att vi kan konstatera att edgerom är en fantastiskt framgångsrik federation. Den finns i nästan hela världen. Ja, det finns lite blanka fält här också. Otroligt stor, välspridd, väl etablerad. Och det här är ju... Man har nått som stor framgång i den här federationen därför att jag tror det är en väldigt enkel federation att förstå. Den har ett enda syfte. Se till att jag får wifi utan att behöva logga in. Och det fina är i det här är också att ibland när man kör öppna wifi så får man lite problem med hur hanterar jag abuse-ärenden. Om någon gör något fult på mitt nät, hur vet jag vem som har gjort det här? Och det är klart, då kan man börja spåra användare, men då kommer man till det andra problemet. Vill jag verkligen att alla ska veta vem som har gjort vad, om de inte har gjort något dumt nu? I Edgerom-fallet så är det så att om jag hade haft ett Edgerom här och börjat surfa, så är det klart att den som äger nätet här kan se vart jag surfar. Det kan ju en nätägare. Men han kan bara se att det var någon användare från .se, inte vem. .se vet att jag är här och har loggat in på ett nät, men de kan inte se vad jag gör på nätet, för det kan nätägaren se. Har vi ett abuse-ärende så kopplar vi ihop de här två pusselbitarna och då kan man se att vem som har gjort vad. Man kan också säga att där de här Edgerom-federationerna finns, där är också samma typ av federation som skolfederation är väldigt välspritt. Och helt enkelt SWAMI, det vill säga universitetsvärldens motsvarighet till skolfederation i Sverige. Några saker till som jag tyckte var värda att nämna var är att vi har möjlighet att signalera tvåfaktorautentisering i skolfederation. Det har funnits ett tag men inte väl känt. Och Datainspektionen har ju krav på det här för vissa typer av tjänster. Och nu kan man alltså ange det i det här intrycket, säga att den här användaren har loggat in med den här säkerhetsnivån, så kan tjänsten göra ett val och säga att okej, då släpper jag in det eller nej, det där var inte tillräcklig säkerhetsnivå. Det har lanserats nya tekniska miljöer med bättre anpassning till SAML-standarden och en arkitektur som ger ökad skalbarhet och lite högre tillgänglighet, och det vill vi alla ha. Hela tekniken är egentligen byggd på att inte ha ett kritiskt förhållande till tillgängligheten, men vi vill ändå bygga den här med bästa möjliga arkitektur. Ett administrativt gränssnitt för medlemmar på gång. Vi kommer köra test här ganska snart, och det handlar om att varje skola och varje tjänst, eller varje skolhuvudman och varje tjänst, måste ladda upp metadata till det här registret som vi håller koll på. Och det där är extremt viktigt att vi kan säkerställa att det är rätt organisation som gör det och att det här blir publicerat på rätt sätt. Och det gör att den här processen blir lite, man upplever oss som lite byråkratiska och krångliga. Vi håller på och motringer och kollar att det verkligen var rätt organisation som skickade det här datat. Ofta till en kontaktperson som säger metadata, vad är det för någonting? Och så får man försöka pussla ihop på honom med den här konsulten som håller på att jobba med det här. Så att här har vi en lösning på gång som vi tror ska både underlätta och göra den här processen säkrare. Sen har vi förbättrad webbplats också. Där får man gärna titta in. Jag vet inte hur det har gått med mobilanpassningen för dagen, men inte riktigt klar, så använd inte mobilerna för att titta på webbplatsen, men titta gärna på en vanlig dator. Den har växt organiskt under den tiden här, den behövde städas upp. Så att det har gjorts lite förenklingar där, och värt att nämna kan också vara att vi kommer att publicera en lista på leverantörer som kan hjälpa till med SAML-lösningar, för det får vi väldigt mycket frågor kring. Och vi kan inte gå ut och rekommendera enskilda leverantörer, men vi kan däremot säga att leverantörer är välkomna och listas och beskriver vad man kan göra där. Viktiga utvecklingsfrågor. Som Staffan beskrev så har vi den lilla kärnan och vi har den stora samverkansdelen. Vi försöker fånga upp behov som finns där ute. Vi har några på kartan här nu. Om vi kommer jobba vidare med alla de här, det vet jag inte. Det beror på hur hårt trycket är från federationen. Om man ser att det finns verkligen ett behov här. Men några sådana frågor är anslutning av små tjänsteleverantörer. Vi såg på den här bilden att det var väldigt få sådana som har anslutit. Kan vi göra någonting enklare för dem? Livscykelhantering av användare. Det vill säga, jag har min katalog med användare här. Jag skickar över lite data om användare i de här SAML-intygen. Men hur kan vi lägga till och ta bort användare ömsesidigt på de här hos tjänsteleverantörerna? Det vill säga att skolhuvudmannen administrerar katalogen men kan förändra den hos
Tjänsten diskuteras. Det finns en standard som heter SKIM som är tänkbar där. Tjänstekatalog för läromedel har varit uppe på agendan. Licenshantering har vi pratat mycket om. Och det kan finnas många fler frågor. Och när vi tittar på de här som ligger runt hörnet, som vi ännu inte riktigt vet vilka vi ska angripa, så tycker jag att en sak är väldigt viktig att poängtera. Och det är att det är ni som är federationen. Det är inte vi. Det är inte vi som ofta kommer här med skolfederationsloggan och viftar med den. För vi kommer oftast från .se. Och vi driver den här lilla fyrkanten som Staffan hade på sin bild. Den här infrastrukturen, den driver vi. Och vi håller support på den. Sen har vi tagit på oss ett lite mer uppdrag att facilitera många större saker. Och försöka vara ett organ som samlar de här frågorna. Men federationen är medlemmarna. Så att se till att vara med och påverka och bidra till utvecklingen. Ett sånt här erfarenhetsutbyte är ju ett fantastiskt sätt att bidra till federationen. Sprida information, hjälpa andra på vägen. Se till att samverka lokalt, regionalt, med era grannar. Och lyfta upp sådana goda samarbetsexempel upp i federationen. Vet man inte hur man ska göra det här, hur man börjar, man kanske sitter med en viktig fråga. Jag tycker att det här är väldigt viktigt att jobba fram. Det är inte säkert att skolfederation är ett forum, men det kan vara det. Lyft frågan till oss som federationsoperatör. Vi hjälper till att facilitera workshops och sprida information. Och så skolfederationsdagen den 16 september vill jag redan nu slå ett slag för. Och det var allt jag hade att säga. Tack för mig.